Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag heter Margareta och jag är här idag för att presentera min egna Lyko Lovables. Lyko Lovables är alltså ett koncept som Lyko har där de plockar ihop massa goda produkter i en necessär eller box eller påse. Och det här är Lykos första kollektion tillsammans med en influencer och det är jag. Det här är alltså Lyko Lovables ex Margareta Gräs och idag ska vi gräva oss in i hela innehållet och jag ska visa er någonting som jag har jobbat på i över ett år. Och den här kommer att kosta 699 kronor och ha ett värde på över 4200 spänn. Och jag är så taggad. Jag har valt necessären själv, jag har skickat bilder, jag har ritat, jag har valt färg på kedjan, jag har valt färg på utsidan av necessären. Under den här själva necessärdelen så är det då ett fack och det här facket är då med blixtlås och här kan man lägga till exempel paletter eller penslar eller du vet liknande. Och min har varit lite ihopmushad nu, så kedjan är också lite ihopmush. Men det här är alltså en helt fantastisk necessär som har tagit så lång tid att få precis som jag vill ha den. Men den är verkligen så fin och den här färgen är helt otrolig. Och för 699 spänn så kommer ni att få allt det här innehållet. Låt oss hoppa in i min egen Lyko Lovables tillsammans med Lyko och visa er alla produkter som jag själv har handplockat. Jag har fått välja varenda liten produkt, varenda liten färg, varenda liten allt i den här och vi ska tillsammans gräva oss in i den här. Ni vet ju hur mycket jag älskar att handla på Lyko och massor av mina ultimata favoriter finns ju just på Lyko. Och här i har vi de fullspäckade. Jag tycker att vi bara börjar dra saker. Det finns en sak som hör ihop med den här översta, så jag tänker att jag tar dem ihop. Första sakerna som jag har valt, de är ifrån Ardell, det är deras Naked Lashes. Det här är 425. Det är en av mina absoluta favoritfransar of all time. Det är de jag har på mig idag. Och det här är bara den bästa fransen. Den är jättelätt att sätta på. Den är så naturlig och fin. Det här är de mest dramatiska av Naked Lashes-serien, men jag använder dem allra allra mest. Och de är bara så lätta på sig, de skaver ingenstans. Och givetvis då så har jag Duos gröna franslim. Det här är alltså enligt mig världens bästa franslim. Alltså jag har använt det idag, jag hade det här framför mig. Så här ser den ut. Alltså jag älskar detta. Det här är alltså ett franslim utan dess like. Världens bästa franslim, perfekt för känsliga ögon. Sitter hela dagen. Om du inte tål latex, det är lugnt, det är latexfritt. Det här är bara världens bästa lilla franslim. Så här har vi alltså mitt favoritfranslim och min favoritlösögonfrans. Det här är jag så taggad på. Det här är enligt mig världens bästa micellärvatten. Det här är Niveas micellärvatten. Det är ett lugnande, superhärligt micellärvatten som är så effektivt. Det är lilla resesizen. Och ärligt talat så är det mest för att den skulle få plats i den här. Jag kan också säga att den här storleken är perfekt för du kan bara sen fylla på den från en stor flaska. Nivea är ju väldigt, väldigt prisvärt men också ärligt talat det bästa micellärvattnet någonsin. Ni vet ju också att jag jobbar väldigt mycket med Nivea och det var helt självklart för mig att det här micellärvattnet ska vara med. Så himla effektivt, så himla himla snällt på huden. Vi har mitt absoluta favorit brynvax i lilla Lyko Lovablesen. Det här är Brow Game Cosmetics Brow Wax. Det här är ett genomskinligt vax till ögonbrynen som får dem att sitta hela dagen. Jag har använt det här dagligen i flera år och jag använder absolut andra ibland, men det här är verkligen mitt mest använda brynvax någonsin och det här är bara en helt otrolig produkt. Den här är såklart i full storlek och det här är bara ett helt fantastiskt, fantastiskt sätt att fixa dina bryn på. Passar de allra flesta. Det tar en liten knix att lära sig ett vax, men när du väl har gjort det så går brynen. Kunde jag ha en egen box utan det här? Det här är nämligen Sol de Janeiro Hair och Body Mist. Vi har 62an som är pistachio och salted caramel. Jag sa det när jag valde, jag bara jag måste ha en Sol de Janeiro produkt i den här boxen. Jag bara jag tänker inte ha en produkt ifrån Sol de Janeiro i den här. Och det landade på 62an. Det här är alltså en travel size av deras mist. Och det här är den som är typ mest sålda punkt. Det är en pistachio, väldigt söt vaniljig doft som
hundratals, kanske miljontals, nej ärligt talat miljontals människor världen över använder. Absolut ljuvlig produkt. Jag har ju såklart lite mer än smink här i. Jag har tagit en av mina absoluta favorit hudvårdsprodukter. Det här är från märket COSRX och det är deras Advanced Snail 92 All-in-One Cream. Och det som gör mig extra glad med den här, jag ska se om jag kan använda ett litet verktyg av något slag för att bryta upp den här. Oj oj, två verktyg behöver jag inte. Varför just den här är min favorit ifrån COSRX är såklart för att det är en återfuktande, härlig, fantastisk kräm. Men de har ju bytt förpackningar på den här. Den brukade vara i en burk och numera så är den i en tub, vilket gör så stor skillnad för en sån här produkt. Det är en kladdig gelkräm som stärker, återfuktar och ger den mest naturliga glowen i huden. Älskar K-beauty, det är ingen hemlighet, och jag tycker att det är så kul att just COSRX stoppade i en liten hudvårdskräm i den här. Alltså, I love it. Och det var svårare att välja hudvårdsprodukter framför smink, för att jag ville ändå att det skulle vara produkter som väldigt många av er kommer att tycka om. Och det tror jag jättemånga av er kommer göra med den här. Vi har ju såklart lite hårvård i. Och vi har en full storlek Amika Perk Up Dry Shampoo. En utav världens bästa, om inte världens bästa, torrschampo. Det är ett så snällt torrschampo som inte irriterar hårbotten. De har ju flera olika sån här Perk Up Dry Shampoo, men just original Perk Upen är kanske bästa. Så den är så snäll, den är lätt att få ur håret, den lämnar håret renare, eller i alla fall så att det ser renare ut utan att tynga ner eller irritera min skalp. Och jag kan inte förstå att jag fick lägga i en full storlek utav den här, för det här är en produkt som ni aldrig kan gå tillbaka ifrån när ni väl har börjat. Jag älskar Amika, det är ett av mina absolut favorit hårvårdsmärken, och just deras Perk Up Dry Shampoo är outstanding. Jag har ju massa smink i den här såklart, för det är ju ändå min låda. Det här är min absoluta favorit ögonskuggspalett ifrån LO Cosmetics, förutom min alldeles egna. Och det här är LO Cosmetics Blomma Palett. Det här är en rosa dröm utan dess like. Jag ska såklart öppna den här också. Det här är enligt mig den bästa formulan LO Cosmetics har. Och det här är också inte bara en fint komponerad palett med mycket djup i, utan den är en dröm för alla som gillar färg men inte vill vara för skrikiga. Blomma är verkligen LO Cosmetics, en av LO Cosmetics bästa produkter någonsin. Och jag kan inte förstå att jag fick en full storlek av något så mycket som jag, alltså som jag älskar så mycket som LO Cosmetics. Alltså hela den här lådan är liksom bara mina absoluta favoriter. Och Blomma är som sagt min mest älskade produkt från LO Cosmetics, med undantag för min egen kollektion givetvis. Man tänker ju att lådan börjar ta slut, men det gör det inte, det är så mycket kvar här i. Jag har en jättefavorit från Biolico. Det här är nämligen Biolicos Grip That Base Primer. Det här är en av de bästa primersarna jag någonsin har testat, och jag ville ju såklart välja den absolut bästa liksom produkten från Lycos egna sortiment. Det här är en greppande primer som får sminket att hålla extremt jävla bra och bara får huden att kännas fantastisk. Jag älskar denna primer och den passar perfekt under i stort sett alla foundations på marknaden. Helt otrolig primer som jag tror att många av er kommer att älska att få testa. Det är så mycket kvar här i, vi har ju såklart ett litet verktyg. Många frågar mig vilken min favoritsvamp är, och det här är definitivt en av de högst i topp. Vi har nämligen All I Am's Makeup Sponge. Den heter bara Makeup Sponge eller Everyday Blender. Och den här har jag använt enormt, enormt mycket. Det finns många bra beauty blenders på marknaden, men det här är en dunder favorit. Och det känns så roligt att kunna skicka med lite verktyg. Alltså jag var typ såhär, kanske inte ska ha så mycket penslar och sånt i, men just en svamp kändes bara så rätt med de här typen av produkterna i den här också, mixen. Och jag älskar den här. Så det här är alltså All I Am's Makeup Sponge. Jag har fått med min absolut mest använda sminkprodukt någonsin och min favoritmaskara. Det här är Idun Minerals mascara, vatten volume 38 grader mascara. Det här är alltså en 38 grader mascara, och det här är min absoluta favoritmaskara. Nu pratar vi i alla kategorier,
i alla prisklasser. Och det är så roligt att få stoppa ner den här i min Lyko Lava Balls. Det var solklart att jag ville ha en mascara med, och för mig fanns det inget val. Jag sa det, antingen så blir det Ido Minerals vattenmascara eller så blir det ingen alls. Den här är enligt mig världens bästa mascara. Det är en volymmascara som sitter igenom allt. Man tar bort den med varmt vatten. Du kan gråta, du kan ha på den hur länge som helst, känns det som. Den är bara helt otrolig och den är i full storlek. En annan sminkprodukt som jag är så taggad med är den här. Det här är nämligen från Kimchi Chic och det här är deras glitter shorts. Om ni har sett mig göra en glitter look av något slag så har ni med största sannolikhet sett mig använda de här. Jag sa till dem att de fick välja själva vilken färg som skulle vara i och det blev nummer 02 och jag sa yes! Den är så himla fin. För er som aldrig har sett dem här innan, så är det, vi kan se om jag kan få en liten närbild. Det är alltså ett glitter, rent glitter med binding medium här. Så man behöver ingenting för att sätta fast det här och ingenting. Utan det enda du gör är fingret, smeta, färdigt, sitter hela dagen. Otroligt bra. Det är viktigt att inte lägga ett för tjockt lager. Då lägger det sig lite i fina linjer. Utan man får verkligen jobba ut glittret. Jättefin på andra ögonskuggor. Jättefin på sin egenhet. Alltså det här är en helt otrolig produkt. Och jag är så glad att det blev nummer 2. Och den heter Super Bloom för er som kanske känner de här lite mer. Och det är ett rosa skimmer helt enkelt. Otroligt kul att ha med Kimchi Chic Glitter Shorts. Jag ljög ju då inte när jag sa att Sol de Janeiro ska med. Och vi har en till. Vi har nämligen min absoluta favorit kräm ifrån Sol de Janeiro. Det här är travel size, det är 75 ml. Den är större än vad man tror. Det är absolut inte en fullstorlek, men 75 ml är inte heller en travel size, utan det här är en stor produkt som kommer att hålla väldigt länge. Det här är Bomb Dia Bright Cream. Och det här är då samma, vad heter det, doft eller vad man ska säga, som 40 misten. Och jag, jag absolut älskar den här kombinationen. Och jag tyckte att det var roligt att ha två stycken olika dofter från Sol de Janeiro, så att jag inte blir, ja men så att det inte blir för mycket av detsamma liksom. Men ni får en kräm och den här är otrolig, med lite AHA som exfolierar och sjunker in otroligt och lämnar i mjukgjord. Okej, vi fortsätter gräva i den här. Vi har en till hudvårdsfavorit. Det är ju K-Sutic Season. Det här är Dermasutic K-Sutic kräm. Och det här är ju också en favorit sedan många många år tillbaka av mig. Ni vet hur mycket jag älskar det här. Det här är alltså en kräm som har SPF 50. Den är från början framtaget för typ så människor som har gått igenom typ laserbehandling eller så, för att verkligen reparera huden. Men det finns ingen kräm som K-Sutic på vintern och hösten. Återfuktande, rik, den är tjock, den är helt otrolig under smink. Och jag kan bara ge den här ett full poäng på alla sätt jag kan. Det här är en hudvårdsprodukt som så många av er kommer att avguda och aldrig sluta använda igen. Nästa produkt är ytterligare en sminkprodukt. Och det här är Isadoras The Powder Blush. Och de här förpackningarna är nya. Ni känner kanske igen dem från de gamla, men det här är i färgen Raspberry Red. Och jag gav dem ett gäng färger och var så här: jag älskar alla dessa, och det landade i 05 Raspberry Red. Och ni behöver inte vara rädda över att den här ser väldigt poppig ut. Den är jättefin på jättemycket olika hudtoner. Den är sådär som man ser kall och rosig ut på ett, det mest perfekta sättet. Absolut älskar sminket från Isadora och det här, inget undantag. Jag kunde ju inte lämna doftriket riktigt än. Vi har nämligen fått med en travel size av min absoluta favoritparfym. Ni vet att jag har hundratals parfymer. Jag pratar om parfymer väldigt mycket, men det här är min absoluta favoritparfym. Och vi har fått en Juliette Hessegan 5 ml Vanilla Vibes. Och när jag säger att det här är min absoluta favoritparfym, då menar jag, om jag bara fick använda en enda parfym i resten av mitt liv, så skulle det vara Vanilla Vibes. Den går perfekt ihop med alla andra parfymer i hela jävla världen, känns det som. Och den är inte för tung, inte för söt, inte den typen utav sötma som Sol de Janeiro har i sina, utan den här är rik och vuxen med mycket vanilj utan att ta över. Som sagt, min absoluta favoritparfym.
punkt slut. Så jag hoppas verkligen att ni kommer älska den här. För att jag sa det direkt, jag bara, jag vill ha den här. Och jag bara, måste vi välja mellan den här och Sol de Janeiro? Och jag bara, då får vi ta den striden när vi kommer. Men jag behövde inte välja. Det här är som the never ending surprise bag. Vi har en till hudvårdsprodukt. Och jag vet att det känns så här, tre krämer, men alltså ni kommer älska de här krämerna. För att det här är verkligen tre väldigt olika krämer. Det här är också ifrån Cosrx. Och det här är deras Comfort Ceramidkräm. Och det här är alltså en super, super härlig kräm till ansiktet. Ceramiderna bygger upp huden. Man får bounce. Den här passar också alldeles utmärkt för både oljig och torr hud. Otrolig under smink. Och Cosrx gör bara så otroligt, otroligt bra hudvårdsprodukter. Och vi har ju som sagt tre stycken hudvårdsprodukter. Och jag vet att det känns som att tre krämer är lite excessiv, men det var verkligen de här som jag tror att ni kommer allihopa att älska dessa. Och alla tre fullstorlekar, vilket gör mig jätteglad för att vi ska kunna testa hudvården ordentligt och se vad vi tycker och känner och tänker. Så jag hoppas att ni tycker om det. Jag har med omsorg valt de här för att jag tror att ni kommer att tycka om dem. Så känner inte rädda över att det är tre stycken hudvårdsprodukter lite i samma kategori. De kan användas lite olika. Och när vi pratar om samma kategori, vi har en till hårprodukt. Om ni bara säger det med mig nu, vilken är min mest omtjatade hårvårdsprodukt som jag använder i stort sett varje dag i mitt liv? Jo! Det här är en fullstorlek av Maria Nilas Shaping Heat Spray. Det här är ett torrt värmeskydd som är perfektion. Det här är alltså ett torrt värmeskydd som du kan ha i ditt hår även om du har blött eller torrt hår, men det blir inte blött av det. Man får en otrolig stadga i håret utan någon jobbig textur eller så. Perfekt för återstyling utav håret, perfekt för att fixa till luggen. Helt otrolig. Doftar inte så där vansinnigt sjukt starkt som många torra värmeskydd gör. Den doftar fortfarande, det är en hårvårdsprodukt, men det försvinner fort och du får inga astmaproblem som man får som sagt av många andra värmeskydd i torrt format. Så den här är helt otrolig. Och jag trodde verkligen inte att jag skulle få ha två stycken fullstorlekar hårvårdsprodukter i den här lådan. Men Liko came through och bara, girl, det är klart att du ska ha det. Och jag är så glad att det är just de här två hårprodukterna som är i den här boxen. För att ni är så många. Om du använder minsta värme liksom produkter, eller vad heter det, verktyg i ditt hår, och alla får vi väl lite olja i luggen liksom, ni kommer älska de här. Och det är jag så glad. Jag har två sminkprodukter kvar, för det ska absolut vara majoriteten smink i Magisens box. Det här är nämligen Juicy Bomb ifrån Essence. Jag var samma sak här, jag bara, välj vilken färg ni vill, but this lip gloss has to go. Det här är deras Poppin Pomegranate, tror jag, säger man pomegranate? Poppin pomegranate, det var två ord, men ni förstår. Det här är ett jättetrevligt läppglans, något av det bästa vi har på marknaden. Och Essence älskar jag. Jättekul att de ville vara med i boxen. Och Juicy Bombsen är otroliga. Den här är ganska lågpigmenterad, så var inte rädda över att den är röd, utan nu kommer bara få den här väldigt juicy läppen liksom. Sist ut i Margaretas Lyko Lovables är en produkt som jag tycker jättemycket om. Och det är nämligen Hiccups Setting Spray. Det här är deras Preppy Prime Setting Spray. De har två stycken varianter. En mattare variant och den här. Och det här är i prisklassen en av de bästa setting sprayen som finns på hela jordklotet. Jag tycker så mycket om så mycket från Hiccup. Men att få ha deras setting spray i känns bara så himla bra. Den här är både återfuktande, sätter sminket jättebra, och jag tror att ni är vansinnigt många som kommer att tycka om lilla Hiccup setting sprayen där hemma. Och kan man ens ha en Lyko Lovables med mitt namn på utan att ha en bra setting spray? Det är liksom A och O när det kommer till sminkning. Så ursäkta mig om jag säger att det här är den bästa boxen någonsin har gjort. Jag har länkat den här Lyko Lovables under min video. Glöm inte bort att trycka på bevaka-knappen, för att jag kan säga att den här kommer sälja slut snabbare än vad ni hinner säga. Lyko Lovables x Margareta Gräs. Den här boxen kostar alltså 699 kronor. Den är värd över 4200 kronor. Och jag är otroligt stolt att få säga att det här är första gången som Lyko gör den här typen av influencersamarbeten. Jag hoppas att ni tycker att det här är roligt, att det känns bra, att ni är taggade. Lämna jättegärna en kommentar på alla era tankar här nedanför. Och tack så mycket för att ni tittar på den här. Det här är alltså Lyko Lovables x Margareta Gräs.